Dor. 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 Ronda. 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 Köpa. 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 Öppna. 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 Öga. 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 Frånvarande. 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 Sax. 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 Fånga. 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 Vår. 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 Mjölk. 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 Dörr. Dörr. Runda. Runda. Köpa. Köpa. Öppna. Öppna. Öga. Öga. Frånvarande. Frånvarande. Sax. Sax. Fånga. Fånga. Vår. Vår. Mjölk. Mjölk. Trevlig. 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 Resten. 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 Penna. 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 Punkt. Punkt. Punkt.
Punkt. Blomma. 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 Kropp. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Blå. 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 Start. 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 Anka. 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 Trevlig. Trevlig. Resten. Resten. Penna. Penna. Punkt. Punkt. Blomma. Blomma. Kropp. Kropp. Lära sig. Lära sig. Blå. Blå. Start. Start. Anka. Anka. Dryck. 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 Innan. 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 Stol. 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 Potatis. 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 Tå. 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 Klocka. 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 Vän. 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 Middag. Middag.
Middag. Middag. Inbjudan. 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 Läsa. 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 Dryck. Dryck. Innan. Innan. Stol. Stol. Potatis. Potatis. Tå. Tå. Klocka. Klocka. Vän. Vän. Middag. Middag. Inbjudan. Inbjudan. Läsa. Läsa. Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Sätta. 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 Vegetabiliska. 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 Ansikte. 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 Spela. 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 Mycket. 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 Dotter. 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 Brun. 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 På. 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 Känna. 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 Känna till. Känna till. Sätta. Sätta. Vegetabiliska.
Vegetabiliska. Ansikte. Ansikte. Spela. Spela. Mycket. Mycket. Dotter. Dotter. Brun. Brun. På. På. Känna. Känna. Lila. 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 Get. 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 Stark. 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 Molning. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Bra. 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 Stor. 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 Behöver. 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 Sylt. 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 Hund. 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 Lila. Lila. Get. Get. Stark. Stark. Molning. Molning. Skaffa sig. Skaffa sig. Bra. Bra. Stor. Stor. Behöver. Behöver. Sylt. Sylt. Hund. Hund.
Lim. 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 Myra. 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 Stövlar. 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 Ha. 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 Jobb. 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 Post. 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 Rör. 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 Farbror. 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 Frukost. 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 Hungrig. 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 Lim. Lim. Myra. Myra. Stövlar. Stövlar. Ha. Ha. Jobb. Jobb. Post. Post. Rör. Rör. Farbror. Farbror. Frukost. Frukost. Hungrig. Hungrig. Låg. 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 Tryck. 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 Igen. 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 Tumme. Tumme. Tumme.
Tumme. Promenad. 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 Hitta. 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 Fisk. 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 Kyckling. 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 Hoppas. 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 Lärare. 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 Låg. Låg. Tryck. Tryck. Igen. Igen. Tumme. Tumme. Promenad. Promenad. Hitta. Hitta. Fisk. Fisk. Kyckling. Kyckling. Hoppas. Hoppas. Lärare. Lärare. Tala. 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 Snabbt. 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 Kniv. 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 Dansa. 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 Djur. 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 Håll. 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 Dålig. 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 Betala. Betala.
Betala. Betala. Arm. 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 Får. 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 Tala. Tala. Snabbt. Snabbt. Kniv. Kniv. Dansa. Dansa. Djur. Djur. Håll. Håll. Dålig. Dålig. Betala. Betala. Arm. Arm. Får. Får. Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Sälja. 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 Passera. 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 Mor. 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 Blåsa. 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 Moster. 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 Kök. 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 Tärningar. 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 Armbåge. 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 Njut av. Njut av. Stanna kvar. Stanna kvar. Sälja.
Sälja. Passera. Passera. Mor. Mor. Blåsa. Blåsa. Moster. Moster. Kök. Kök. Tärningar. Tärningar. Armbåge. Armbåge. Låna. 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 Anteckningsbok. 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 Tillsammans. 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 Arbete. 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 Klassrum. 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 Nacke. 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 Salt. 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 Långsam. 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 Smutsig. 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 Färg. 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 Låna. Låna. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Tillsammans. Tillsammans. Arbete. Arbete. Klassrum. Klassrum. Nacke. Nacke. Salt. Salt. Långsam. Långsam. Smutsig. Smutsig. Färg. Färg.
Björn. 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 Mage. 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 Känsla. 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 Mus. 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 Katt. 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 Så. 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 Axel. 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 Måla. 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 Flyga. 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 Komma. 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 Björn. Björn. Mage. Mage. Känsla. Känsla. Mus. Mus. Katt. Katt. Så. Så. Axel. Axel. Måla. Måla. Flyga. Flyga. Komma. Komma. Vilja. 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 Hoppa. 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 Höger. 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 Sluta. Sluta. Sluta.
Sluta. Lätt. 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 Go. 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 Öra. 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 Kanin. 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 Uppsättning. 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 Ganska. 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 Vilja. Vilja. Hoppa. Hoppa. Höger. Höger. Sluta. Sluta. Lätt. Lätt. Gå. Gå. Öra. Öra. Kanin. Kanin. Uppsättning. Uppsättning. Ganska. Ganska. Kärlek. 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 Lycklig. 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 Säga. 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 Svag. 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 Bakom. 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 Mat. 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 Hacka. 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 Stänga. Stänga.
Stänga. Stänga. Sjunga. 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 Familj. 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 Kärlek. Kärlek. Lycklig. Lycklig. Säga. Säga. Svag. Svag. Bakom. Bakom. Mat. Mat. Hacka. Hacka. Stänga. Stänga. Sjunga. Sjunga. Familj. Familj. Avsluta. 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 Blåsigt. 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 Billig. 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 Växa. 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 Sitta. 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 Anlända. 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 Häst. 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 Fylla. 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 Börja. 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 Ursäkt. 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 Avsluta. Avsluta. Blåsigt. Blåsigt. Billig.
Billig. Växa. Växa. Sitta. Sitta. Anlända. Anlända. Häst. Häst. Fylla. Fylla. Börja. Börja. Ursäkt. Ursäkt. Grå. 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 Besök. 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 Nu. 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 Studerande. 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 Skära. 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 Byxor. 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 Tacka. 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 Runt. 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 Slips. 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 Knä. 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 Grå. Grå. Besök. Besök. Nu. Nu. Studerande. Studerande. Skära. Skära. Byxor. Byxor. Tacka. Tacka. Runt. Runt. Slips. Slips. Knä. Knä.
cykel, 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 ledsen, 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 ledsen. Kall, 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 kall. Ringa, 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 ringa. Leende, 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 leende. Svart, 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 svart. Arg, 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 arg. Suddgummi, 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 suddgummi. Caps, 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 caps. Begin, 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 begin. Cykel, cykel, ledsen, ledsen, kall, kall, ringa, ringa. Leende, leende. Svart, svart. Arg, arg. Suddgummi, suddgummi. Caps, caps. Begin, begin. Draw, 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 draw. Delfin, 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 delfin. Beröm, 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 beröm. Police, police, police,
Polis. Lejon. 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 Kläder. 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 Följ. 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 Ägg. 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 Sjuk. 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 Gul. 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 Dra. Dra. Delfin. Delfin. Beröm. Beröm. Polis. Polis. Lejon. Lejon. Kläder. Kläder. Följ. Följ. Ägg. Ägg. Sjuk. Sjuk. Gul. Gul. Plocka. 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 Röd. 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 Skriva. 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 Linjal. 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 Stå. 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 Sväng. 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 Tand. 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 Räkna. Räkna.
Räkna. Räkna. Oroa. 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 Hård. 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 Plocka. Plocka. Röd. Röd. Skriva. Skriva. Linjal. Linjal. Stå. Stå. Sväng. Sväng. Tand. Tand. Räkna. Räkna. Oroa. Oroa. Hård. Hård. Bra. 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 Göra. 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 Kör. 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 Varm. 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 I. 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 Dö. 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 Skrika. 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 Bröd. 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 Ner. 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 Lyssna. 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 Bra. Bra. Göra. Göra. Kör.
Kör. Varm. Varm. I. I. Dö. Dö. Skrika. Skrika. Bröd. Bröd. Ner. Ner. Lyssna. Lyssna. Träffa. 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 Aldrig. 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 Svår. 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 Jacka. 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 Elefant. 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 Gå. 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 Skön. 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 Döda. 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 Tror. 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 Sur. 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 Träffa. Träffa. Aldrig. Aldrig. Svår. Svår. Jacka. Jacka. Elefant. Elefant. Gå. Gå. Skön. Skön. Döda. Döda. Tror. Tror. Sur. Sur.
Ung. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Fläsk. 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 Fröken. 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 Borsta. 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 Kontrollera. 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 Ensam. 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 Förstå. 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 Söt. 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 Mun. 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 Ung. Ung. Ring upp. Ring upp. Fläsk. Fläsk. Fröken. Fröken. Borsta. Borsta. Kontrollera. Kontrollera. Ensam. Ensam. Förstå. Förstå. Söt. Söt. Mun. Mun. Kanske. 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 Dun. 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 Vatten. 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 Hjälp. Hjälp. Hjälp.
Hjälp. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Orm. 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 Studie. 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 Ljuv. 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 Vänta. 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 Kanske. Kanske. Dun. Dun. Vatten. Vatten. Hjälp. Hjälp. Ha sönder. Ha sönder. Använda sig av. Använda sig av. Orm. Orm. Studie. Studie. Ljuv. Ljuv. Vänta. Vänta. Sjuksköterska. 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 Peppar. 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 Baka. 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 Grön. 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 Ful. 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 Gaffel. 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 Skratt. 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 Av. Av.
Av. Av. Steka. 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 Alltid. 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 Sjuksköterska. Sjuksköterska. Peppar. Peppar. Baka. Baka. Grön. Grön. Ful. Ful. Gaffel. Gaffel. Skratt. Skratt. Av. Av. Steka. Steka. Alltid. Alltid. Gråta. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Gammal. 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 Kock. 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 Skicka. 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 Prata. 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 Ris. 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 Skrivbord. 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 Volleyboll. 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 Hög. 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 Gråta. Gråta. Kolla på. Kolla på. Gammal.
gammal, kock, kock, skicka, skicka, prata, prata. Ris. Ris. Skrivbord. Skrivbord. Volleyboll. Volleyboll. Hög. Hög. Lära. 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 Bakåt. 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 Mormor. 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 Gryta. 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 Farfar. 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 Tandläkare. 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 Växla. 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 Godis. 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 Dröm. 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 Näsa. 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 Lära. Lära. Bakåt. Bakåt. Mormor. Mormor. Gryta. Gryta. Farfar. Farfar. Tandläkare. Tandläkare. Växla. Växla. Godis. Godis. Dröm. Dröm. Näsa. Näsa.
Tidigt. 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 Hata. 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 Tvätta. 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 Väder. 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 Tjock. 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 Bok. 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 Rik. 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 Flytta. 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 Närvarande. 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 Socker. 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 Tidigt. Tidigt. Hata. Hata. Tvätta. Tvätta. Väder. Väder. Tjock. Tjock. Bok. Bok. Rik. Rik. Flytta. Flytta. Närvarande. Närvarande. Socker. Socker. Torr. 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 Vita. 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 Både. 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 Säker. Säker. Säker.
Säker. Strumpor. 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 Sova. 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 Förlåt. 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 Mellan. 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 Baseball. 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 Efter. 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 Torr. Torr. Vita. Vita. Både. Både. Säker. Säker. Strumpor. Strumpor. Sova. Sova. Förlåt. Förlåt. Mellan. Mellan. Baseball. Baseball. Efter. Efter. Ge. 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 Lektion. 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 Dyr. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ut. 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 Fråga. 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 Springa. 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 Skjorta. Skjorta.
Forta. Forta. Fram tills. Fram tills. Fram tills. Fram tills. Kort. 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 Ge. Ge. Lektion. Lektion. Dyr. Dyr. Ha på sig. Ha på sig. Ut. Ut. Fråga. Fråga. Springa. Springa. Skjorta. Skjorta. Fram tills. Fram tills. Kort. Kort. Gris. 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 Leva. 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 Tå. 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 Bära. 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 Räv. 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 Se. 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 Törstig. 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 Golv. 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 När. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Gris. Gris. Leva. Leva. Tå.
tå bära bära räv räv se se törstig törstig golv golv när när tycka om tycka om värma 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 nötkött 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 våt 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 kjol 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 fotboll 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 bröst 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 fot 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 simma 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 tallrik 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 ha kvar ha kvar ha kvar ha kvar värma värma nötkött nötkött våt våt kjol kjol fotboll fotboll bröst bröst fot fot simma simma tallrik tallrik ha kvar ha kvar
Rena. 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 Hatt. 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 Lång. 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 Fattig. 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 Häftigt. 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 Väska. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tillbaka. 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 Prova. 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 Rena. Rena. Hatt. Hatt. Lång. Lång. Fattig. Fattig. Häftigt. Häftigt. Väska. Väska. Koka upp. Koka upp. Tvärs över. Tvärs över. Tillbaka. Tillbaka. Prova. Prova. Läkare. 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 Groda. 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 Smörgås. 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 Snabb. Snabb. Snabb.
snabb. Äta. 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 Bära. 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 Små. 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 Valp. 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 Falla. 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 Brorsan. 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 Läkare. Läkare. Groda. Groda. Smörgås. Smörgås. Snabb. Snabb. Äta. Äta. Bära. Bära. Små. Små. Valp. Valp. Falla. Falla. Brorsan. Brorsan.